Yrken du inte trodde fanns, men som finns. Ja, hej. Får jag fråga, vad jobbar du med? Jag är PR-gender anti-cis typecast director. Vad gör en sån? Kan du berätta det? Se till att alla vita cis-män som medverkar i all svenskproducerad reklamfilm alltid framställs som förståndshandikappade individer i behov av tvångsvård. Så att det blir rätt! Det var en gång ett lyckligt och välordnat litet land. Ett land där ekonomin gick som en Tesla. Ett land där både befolkning och mångfald ökade kontinuerligt. Man behövde inte ens kvotera in några kvinnor i statliga bolagsstyrelser i detta fantastiska lilla land, eftersom kön ändå bara var en social konstruktion, samtidigt som det föll ett stilla kompetensregn över allihopa. Vad spännande! Den här människan är inte som jag. Det här är en utmaning, någon att lära känna. Det är Sveriges framtid att fortsätta vara ett öppet och solidariskt land. Mitt Europa bygger inte murar! Nu kommer vi väldigt många flyktingar till Sverige. Och nu så får vi då plötsligt den här situationen där de goda krafterna mobiliserar över hela landet. Och det är oerhört skönt att säga att i Sverige så stänger vi inga gränser. Migrationsverket klarar det här. Jag är ju liksom socialminister och har ju jobbat med de här frågorna under ganska lång tid, så att nej, jag är väldigt väl medveten om att det ser ut så här. Nej, jag vill faktiskt säga att vår faktakontroll var alldeles utmärkt. Ja, så bra var det i det lilla landet, men det fanns orosmoln vid horisonten. Riksdagsvalet stod för dörren och fake news och desinformation lurade bakom varje hörn. Det spreds hat och hot och påståenden om olika sorters utmaningar. Och inför detta kände etablissemanget stor oro. Den nationella självbilden måste nu värnas. Mer än någonsin. You look at what's happening last night in Sweden. Sweden! Who would believe this? Sweden. Och även på hemmaplan spreds fruktansvärda lögner om tillståndet i nationen. Jag tycker att regeringen måste avgå, därför att det är skandal det som pågår i Sverige. Det fungerar inte. Begrepp som rasist och fiskar i bruna vatten och sådana saker mot alla som har varnat mot denna utveckling. Sverige kommer i år att ta emot fler flyktingar än man gjorde under hela andra världskriget. Det här är inte normala siffror. Ingen välfärdsstat har någonsin i världshistorien varit i närheten. Men alla var inte övertygade. Flyktingpolitik och invandring. Här har vi alltså ett litet nyfascistiskt parti som menar att de ska ha ett avgörande inflytande och sätta dagordningen för svensk politik. Och det enda sättet för de seriösa etablerade partierna som står för alla människors lika värde och ett civiliserat samhälle är att samverka för att utestänga dem från det här inflytandet. Men vem spred då dessa fejkade nyheter? Vem spred allt detta hat? Till slut var ett statligt råd av visa hän tvunget att samlas för att fundera på vad man skulle kunna göra åt utmaningen med fake news och hat och hot. Nazismen är en ideologi som bara har ett enda mål. Varenda jude ska dö. Vad läskigt är det du berättar. För det första så tycker jag inte ens att vi ska nämna sådana saker. Alltså, jag tänker på Lasermannen. Och jag inser också att alla de gamla människor som har jobbat hårt ett helt liv nu ska ställas emot alla de flyktingar som kommer och som då också tar i anspråk sjukvård och skolor och allt möjligt. Men det är nog på det viset att humanismen kräver faktiskt att man får göra avkall på sin välfärd då. Vi tror på alla människors lika värde. Det var ju senast bara för bedagen som... Ja, förslagen var många. Men till slut kom man fram till att själva urkällan till hatet och desinformationen måste lokaliseras en gång för alla och därefter elimineras. Trevligt. Men vem var den uppgiften vuxen? Den personen måste ju ha en helt fläckfri värdegrund. Rätt kön, rätt hudfärg, ja, rätt allting.
Så det kloka hennen funderade vidare och experimenterade och experimenterade. Hej allihopa, jag heter Ulla Ahmed Epstein Xiaoping Dinamarca och jag är den perfekta skapelsen. Ge mig mina redskap och jag ska genast ge mig ut i landet och undersöka hur det mår. Ulla Ahmed utrustades med den allra senaste tekniken för att klara av sitt svåra utmaningsuppdrag. En trollradar, en fake news geigermätare och sist men inte minst, den högteknologiska permobilen. Thomas. Ja du Thomas, då var vi alltså på väg ut i landet för att undersöka hur det står till med saker och ting. De sa att vi skulle börja i Bergslagen. Vi skulle söka upp den röda trollkaren och be honom titta i sin röda kristallkula för att ge oss en första ledtråd. Det fanns ingenting här egentligen. Och nu finns allt möjligt här. Och det är just det är migration av liv. Ja, vad säger du, röde trollkar? Vad ser du i din magiska kula? Vad ska jag och Thomas börja vår jakt på fake news och hat och hot? Det som är kommunistiska manifestet, de första fem sidorna är kanon. Bra. En profet hade kommit till Sverige från ett fjärran land. Hon hette Fateme. Och hon hade svaret på landets alla problem. Hennes Twitterkonto indikerade. Bildningsbekrymp människan, det är det handlar om idag om vi ska få ordning på den planeten. Ska jag ge dig statistik? Är döden bara fysisk? Alla psykiskt dör. Alla, det spelar ingen roll. Alla dör psykiskt. Alla. Men se upp för den vita häxan Heberlein i söder, varnar Greider. Hon kan förgöra dig med sin bittra högerpopulism. Hörde du Thomas? Heberlein, det låter nästan som en sjukdom, typ surfot eller ischias. Heberlein, Thomas, hörde du Thomas? Det låter ju inte klokt Thomas, Heberlein. Yrken du inte trodde fanns, men som finns. Ja, hej, kan du berätta, vad jobbar du med? Jo, jag är en värdegrundsseparator med inriktning på felkoden nysvenskar som ringer till radioprogrammet Ring P1. Vad gör en sån? Kan du förklara? Sållar bort arga invandrare i telefonväxeln så att det inte släpps ut live i sändning och får möjlighet att säga något positivt om skolavslutningar i kyrkan, julbord eller ja, Jimmy Åkesson. Så att det blir rätt. Nej men titta Thomas, mångkultur, så trevligt. Här åker vi in och äter. Vi förbjuder invandring, vi stänger här. Liksom. Vad skulle vi tjäna på det? Så gjorde jag något sådär ett exempel på hur mycket skulle vi tjäna på det. Och det blir inte så jävla mycket pengar, det blir några tusenlappar per gubbe. Ja, om vi nu får in, vad skulle vi då göra med de här pengarna? Var tanken liksom. Vad skulle ni köpa? Ja, det är två Xbox-spel i månaden. Sådär. Men alltså Thomas, är det här verkligen roligt? Och bara män på scenen, jag tycker det är fruktansvärt. Jag tror jag somnar av tråkslag och förtrytelse om vartannat. Jag vet ju alltså, kollegor som skriver bättre än jag, som är roligare alltså, än jag, som är duktigare än jag och så vidare. Huvuddelen av den här skillnaden i brottsbelastning mellan invandrare och svenskar, mellan 60-70%, beror på de skillnader i sociala förhållanden som råder mellan svenska och invandrare. Min svåger har alla svaren. Jag litar fullständigt på min svåger. Jag är nöjd med de svar jag har fått från min svåger. Och om inte du är det, så kan du gå och prata med min svåger. We're not drunk yet. Thank you very much, Secretary Kennedy. We're not drunk yet. Ägs det här landet av de som har bott här i fyra generationer? Eller någon som hittar på någon gräns? Eller är det här ett öppet land? Som består av de människor som kommer hit, mitt i livet, kanske födda i ett annat land. Och det är vad de gör av Sverige som är Sverige. Och för mig är det givet att det är det senare. Detta är självklart en mycket, mycket stor utmaning för Sverige. Det utmanar, trots att utmaningarna är mycket, mycket stora. Hur klarar Sverige de här stora utmaningarna? Det är inte så att det är en liksom, mänsklig rättighet att vara med i PK. Så att alla kan vara med hur som helst. Och det, heller inte, det räcker inte med att ansluta sig till det pressetiska systemet. Usch!
Oj, vilken märklig dröm, Thomas. Nej, här kan vi inte stanna. Vi måste vidare i vår jakt på hat och hot och fake news. Hela landet är ju lamslaget på grund av detta, Thomas. Invandrarkritiska och Sverigevänner, som det så fint heter. Och samtidigt som Ulla Ahmed jagade vidare i sin rättrådiga kamp, sammanträdde ett hemligt sällskap någonstans i landet. Alltså, det här vill jag väl säga, det bäst preventiva åtgärden du kan göra för att någon inte ska återfalla i brottslighet i Sverige är ju att de inte är i Sverige. Ja, alltså, jag skulle vilja rätta dig lite grann. Det är generellt ett Sverige som jag inte tycker fungerar. Titta, Thomas, vad konstigt. Fake news Geigermätaren leder oss tillbaka till Stockholm. Till Gärdet ser det ut som. Thomas, vad konstigt. Och nu ringer Stefan på Snapchat också. Vänta. Ja, hallå, Stefan. Nej, vi har inte hittat var alla fake news kommer ifrån än. Men vi jobbar på saken stenhårt, eller hur, Thomas? Thomas-mätaren visar ju här att själva nexus för fake news hamnar någonstans mittemellan centralen Görvelsgatan och Västra Järnvägsgatan. Det bildas liksom en Bermuda-triangel av fake news. Yrken du inte trodde fanns, men som finns. Kan du berätta vad du jobbar med? Jag är publikklimatsförbättrare inom Sportradions damfotbollssändningar på Sveriges Radio. Jaha, vad gör en sån? Jag lägger på applåder och publikjubel på alla damfotbollsmatcher, men ibland även en del direktsända feministiska manifestationer från typ Sergels torg och sådär. Så att det blir rätt. Jag tror att vi genast måste åka någonstans dit där folk tänker klart och fördomsfritt. Vi åker till Kulturhuset. Det ska visst pågå en fantastisk utställning där just nu. Och där inne på Kulturhuset stod självaste kulturministern och invigde. Inte genom att klippa band, men ja, något liknande. Men du, Alice, jag blir så osäker på det här med historia. Ska vi verkligen ha det? Jag menar, det kan ju visa sig vara helt fel. Du nya, du fria, du takhöga nord. Jag är så glad att jag är svensk. Ja, jag tror inte att vi får något vettigt ur Alice här, Thomas. Vi får nog åka vidare. Sveriges feministiska utrikespolitik, en feministisk utrikespolitik, och det är ju dessutom en feministisk regering, och det är alla stolta över att säga. Och då är Abbas den bästa kontakt vi kan få, och han har gjort det verkligen till sin livsuppgift att verka mot våldet och verka för en förhandlad lösning. Allahu Akbar. Vi stöder den palestinska myndigheten. Yrken du inte trodde fanns, men som finns. Kan du berätta vad du jobbar med? Jag är hot air condition director hos Centerpartiet. Jaha, vad gör en sån? Pumpar in varmluft uppblandad med kisdudelsmulor i Annie Lööf med ett konstant flöde och under stort tryck. Så att det blir rätt. Oj, Thomas, vad mörkt det blev då. Och titta, där borta kommer en lång mörk främling, som det brukade heta före gamla pigromaner. Eller flera mörka främlingar till och med. En hel gruppering. Hallå pojkar, hallå, ska vi spela alfabet? Nej men hörni buspojkar, vad gör ni? Hjälp Thomas! Nej men så här får ni inte göra nu. Nu kommer anmälningsbenägenheten att gå upp. Hallå, släpp mig Thomas, gör något! Usch, vilken obehaglig upplevelse, Thomas. Vad var det som hände? Finns det ingen polis här när man som mest behöver dem? Men också för en enskild ung kille som begår en sån här förskräcklig händelse. Vad har den personen varit med om för någonting? Vilka omständigheter har den killen växt upp under? Ja, men skit i honom! Jag har just blivit gruppvåldtagen! Vad är det för trauma som han bär med sig? Hela den här flyktingkrisen visar ju på hur orättvist livet är i många delar av världen. Du är ju inte riktigt klok. Thomas, hörde du vad han sa? Nej,
Nu åker vi härifrån. Det här går inte. Vi måste slutföra vårt uppdrag och berätta för alla hur bra det går för Sverige. Allt annat är faktiskt fake news. Ja, hallå där uppe du vackra gamla sagoskata. Såg du att jag blev gruppvåldtagen här borta? Alldeles fruktansvärt. De var 10 stycken mot en. Man kan räkna på hitan och ditan. Men de var 10, kanske till och med 11. Men herregud, såg du inte det? Blundade du eller vad? Det handlar också om att ge amnesti nu till de här unga ensamkommande som nu skickas tillbaks till länder där de aldrig har varit. Och medan Ulla Ahmed kämpade med att processa den nya spännande verklighet som drabbat henne i veka livet sammanträdde regeringen på Rosenbad för att försöka lösa den ständigt aktuella integrationsfrågan. Det regeringen har satt upp, det är ju 50-40-30. Ja, och det mandatet, det är det vi söker, det är 40-27-30. Och då är det alldeles uppenbart att regeringens position och det vi söker mandat för, det är 50-40-30. Ja, många kloka inspel blev det. Och den politiska oppositionen ville förstås inte vara sämre. Nu gällde det att alla goda krafter samlades för att rädda landets internationella varumärke. Vi som är politiker idag har ett ansvar att skapa internationella problem. Men Ulf, du kommer ju att vara helt beroende av SD. Respekterar du verkligen dina väljare då? Jag har djup respekt för människor som är psykiskt sjuka. Ja, det är bra, men Ulf, hur man än vrider och vänder på saken så har ni ju inte egen majoritet i alliansen, eller hur? Har du läst i någon kommunistblaska så var det fel redan där. Och samtidigt som Ulla Ahmed försökte få något vettigt ur oppositionen satt den andra oppositionen och funderade på hur i all sin dag de skulle rädda landet. Får man säga. Yrken du inte trodde fanns, men som finns. Ja, hej. Får jag fråga, vad jobbar du med? Jag är balkongflicksdestruent. Jaha, vad gör en sån? Ombesörjer att rester av balkongflickor effektivt försvinner från allmän plats. Så att det blir rätt. Vid det här laget hade Ulla Ahmed nått fram till SVT i Göteborg för att medverka i landets enda och viktigaste debattprogram. Hon hade blivit inbjuden att berätta om sitt arbete med att hitta källan till alla fake news som förstörde Sverigebilden. Jag undrar ibland vad som händer med feminismen. Ja, det är ju svårt det här med fake news, börjar jag känna, för vem ska bestämma vad som är fake och inte? Jag menar, det finns ju så många olika sätt att se på verkligheten. Man kanske måste... Det här handlar om barn! Det här handlar om barn! Man ska säga hen, man ska inte... Det är helt inne att inte berätta vilket kön barnet har inför släkt och familj. Äktenskapet är förlegat. En modern feminist är skild och glad över det. Där blev jag kanske inte så mycket klokare av, men tack för att jag fick komma hit ändå. Är det förresten möjligt, Belinda, att det här är det bästa debattprogram man kan få för 7 miljarder? Thomas, vad säger du? Hörde du det att public service har... Detta uttalande strider mot principen om alla människors lika värde. Och mot bakgrund av det här så vill Aktuellt understryka att redaktionen till fullo tar avstånd från detta uttalande. Och medan Ulla Ahmed stävade vidare på sin fake news-odyssé genom världens tryggaste lilla land passade någon på att anmäla den här filmen för att rubba den allmänna värdegrunden. Och för att vi ska få fortsätta måste vi nu släppa in några individer som säger rätt saker för att väga upp allt dumt vi sagt hittills. Ja, men jag reagerar väldigt starkt på mobbing överhuvudtaget. Jag reagerar på rasism och allting och mobbing och blyga flyktingar. Det här vi såg förut var ju inte en realistisk bild. Och det vi ser här, det är ju att man väljer ju fakta som inte är sanna. Det här med no-go-zoner, det finns inga no-go-zoner i Sverige. Vad som händer här, det är ju att man så här systematiskt använder desinformation för att måla en bild av Sverige som inte stämmer. Ja, Stefan Löfven har ju alltid såna här väldigt nyanserade kommentarer. Jag tror han sa att det var konstigt det här. Jag tycker politikerna skulle agerat för länge sedan när den här desinformationen drog igång.
Hatbrotten har ju vuxit under ganska många år. Inte bara i Malmö utan i många delar av Sverige. Det har drabbat muslimer, det har drabbat homosexuella och det drabbar muslimer. Det är det som är problemet. Den här typen av publicitet kan trigga igång knäppskallar lite här och var. Och de är farligare än Al-Qaida eller något sånt. Lars Vilks är farligare än vår välorganiserade islamistiska terrorister. Särskilt i Sverige, för vi har inget islamistiskt terrorhot här. Hur påverkar det Sveriges säkerhet? Det är det partierna borde prata väldigt mycket om nu. Hur det här faktiskt konkret påverkar Sverige. Därför att jag tror att nästan alla är överens om att det påverkar Sverige. I en tid där vi ser att det sprids väldigt mycket falska påståenden digitalt. Tänk, Thomas, att vi fick audiens hos självaste kungen. Kungen, kan du förklara varför det plötsligt finns så mycket fake news här i Sverige? Nej. Jag tror faktiskt inte. Nej. För jag menar, det känns ju lite som att Sverigebilden är i fara. Har det någonsin varit så här illa? Nej. Jag tror faktiskt inte. Nej. Alltså inte ens när Sverige sålde järnmalm till Hitler och lät tyska soldater åka tåg rakt genom Sverige så att de kunde invadera Norge. Nej. Jag tror faktiskt inte. Nej. Och du kungen, när vi ändå är inne på det, gick du på strippklubb den där gången eller var det bara ett taskigt påfund av kommunisterna på SVT och Sveriges Radio? Detta uttalande strider mot principen om alla människors lika värde. Och mot bakgrund av det här så vill Aktuellt understryka att redaktionen till fullo tar avstånd från detta uttalande. Ja du Stefan, de här ryska trollen är väldigt skickliga. Det är väldigt svårt att skilja på äkta fake news och falska fake news i detta land. Plus att jag blev ju gruppvåldtagen för ett tag sedan och det är liksom ingen som tror på mig. Jag börjar känna mig lätt kränkt här. Alltså. Vi är olika, tack och lov, olika egenskaper, för- och nackdelar. Men vårt värde är detsamma. Och det vi vill ha det är ju just en elitens diktatur. Ja, det är möjligt att du tycker det, men nu måste jag få klarhet i vad det är jag förväntas göra som fristående aktivist. Jag menar journalist, Visst, jag är medveten som kristen. Jag är medveten om att det finns vissa bibelord som talar emot mig. Att jag menar, Paulus säger att vi ska inte äga Guds rike och den tredje Moseboken att vi ska dömas till döden och sådana där grejer. Va? Men min Gud, det är de fattiga skrift. Det är de svarta skuld, det är kvinnornas skuld, det är bögarnas skuld. Och sen vet jag att det finns en gud som bara är fet, dit och gubbig. Så, det är så typiskt för Jesus att ändra på perspektivet. Nu Trump-supporter åker runt till svarta getton och öser ut knark och sprit för att inte svarta ska rösta på demokraterna. Ja, det är ju svårt det här med fake news. Man kan inte bara hävda saker. Man måste också komma med fakta. Ja, det är en underlig jävel alltså. Jag är också höggradigt allergisk mot den här typen av personer och lite skadliga, det finns det säkert också. Det är sådana som de är, de där. Jaha Thomas, nu får du ta på snökedjor för nu ska vi till Isgrottevägen 666 där Ann Heberlein bor. Och jag vet att den röda trollkaren i Dalarna varnade oss för henne, men jag börjar tro att hon kanske är den enda som vet vad hon pratar om i det här landet. Nej, men låt säga att Malena Ernman och Henrik Schiffert ägnar sig åt någon slags nationalekonomisk analys och de har visat sig slå fel på ganska många miljarder. Ann, du har ju också bytt sida från det goda till det onda en gång i tiden, eller tvärtom kanske man ska säga. Kan du berätta hur du tänkte? Alltså det är ju inte riktigt jämförbara analogier, för det vi talar om nu det är något som regelbundenhet ska inträffa. Min autonomi tar ju slut när din autonomi börjar. Jaha, men Ann, berätta, varför är du så arg? Jag tänker på islamistiska yttringar. Och sen vill jag faktiskt också lägga till här att det är ju en del av vårt kulturarv. Det får bli de sista orden här.
Jaha, ja, det där blev jag nog bara ännu mer förvirrad av Thomas. Förstod du vad hon menar? Alltså det känns som hon har bytt åsikt en massa gånger i livet för att... Yrken du inte trodde fanns, men som finns. Kan du berätta, vad gör du för någonting? Jag är Göran Greider, flaffer hos Public Service-bolagen. Vad gör en sång, kan du berätta det? Jag håller Göran Greider nöjd mellan tagningarna så att han inte slaknar intellektuellt. Så att det blir rätt. Jaha, här var det tomt. Ja. Och överallt har vi letat efter henne nu, på Aftonbladets ledarredaktion och på Medborgarplatsen och hemma hos Malena och hemma hos Soran. Nej, det finns bara ett sätt att göra, Thomas. Thomas, vi får försöka swisha fram henne. Jag tycker den här regeringen måste avgå, därför att det är skandal det som pågår i Sverige. Det fungerar inte. Ditt snack om högerpopulism blir helt ointressant nu. Vi har problem som vi måste lösa i det här landet. Oj då, Thomas, nu, du måste ha gett mig fel nummer där, Thomas. Thomas, nu blev det fel. Ja, vi får testa igen. Ni behöver lagföras och straffas för den skiten ni håller på med. Men tyvärr är Sverige ett jävla mesland som inte har fattat det ännu. Det var ett fasligt pladder. Alltså, man får ju ont i huvudet av att lyssna på honom. Nej, nu försöker jag en sista gång, Thomas. Äntligen en vettig människa. Fateme, hjälp mig. Hjälp mig att förstå det här med fake news och hot och hat och Sverigebilden. Vad ska vi göra? Vad ska vi ta oss till? Alla dör psykiskt. Alla. Alla, alla. Dör de? Nej, men nu hänger jag inte med. Alltså, dör de eller dör de på låtsas? Är döden bara fysisk? Det som jag ser, det är inte bara fysisk. Det är psykiskt också. För det första, alla psykiskt dör. Alla. Det spelar ingen roll. Alla dör psykiskt. Alla. Vet du vad, Fateme? Jag swishar 500 till dig så du kan vara tyst sen, för att jag får migrän av dina resonemang. Det är ju ingenting som hänger ihop med allt detta. Nej, nu swishar jag. Swish, swish! Och så, efter många mil i sin trogna permobil, runt om i hela Sverige, kände sig äntligen Ulla med mogen att lämna över sin viktiga rapport till regeringen. Även om hon gjorde det med en molande olustkänsla i magen. Man vill ju inte vara en nyttig idiot, Thomas. Är det det vi är nu? Är vi nyttiga idioter? Tack så mycket. Men Stefan, vad gör du? Ska du inte använda den här rapporten nu då? Tänker du köra en kod 291 igen? Vi ska ha en uthållig mottagning och den ska garantera svensk välfärd. Det är självfallet så att om man får många som kommer till vårt land på en kort tid, så är det just då en liten ansträngning. Blir en förtjänst för samhället lite längre fram. Och med detta svar fick Ulla med nöja sig. I slutändan var det ändå mycket lite som spelade någon roll. Det mesta var käbbel. Bara vanligt, simpelt käbbel. Och statsministern hade alltid rätt. Låt oss vara tydliga med det. Det här är något som kanske inte är jättetrevligt att se. Och vi vänder på ett blad, ungefär som ni gör i era tidningar. Och ser framåt istället. För det här är något som jag har förstått enligt information. Något lång tid tillbaka i tiden. Vi ser framåt. Och det ska bli fint och intressant för att jobba. Låt mig till sist komma med några varningens ord om den här filmen. Jag skulle inte rekommendera någon att titta på den, om jag ska vara helt ärlig. Det är uppenbart två mycket sjuka individer som ligger bakom den här historien. SVT och Svenska Filminstitutet hade aldrig finansierat ett projekt med så tvivelaktig värdegrund. Dessa människor borde låsas in och tvångsmedicineras. Precis som man gjorde på den gamla goda tiden. I DDR. What?